duktig du er. Rett bra, gjør vi. Ja, rett, helt rett. Duktig. Mykje bedre. Bra, gjør vi. Duktig. Det var rett at du brøt der og travet. Bra. Duktig, gjør vi. Bra. Bra, duktig, kille. Bra. Ja, bra. Du kan tenke samme sak her. Nei, det kan jeg ikke. Bra. Du kan tenke sluta samme sak der, at då tänker du att du vet den här bollen man rider på när man galopperar. Om du ska ha sluta där så tänker du att hästen ramlar ner dig på ytterbak. Rätt! Pröva gärna galoppera. Rätt! Tänk samma sak. Svansarna ska hitåt. Svansarna ska hitåt. Rätt! Bra! Duktig! Bra! Jätteduktig du är! Bra! Duktig gör vi! Fin där! Fin! Och svansarna hitåt. Bra. Vi kan